Nu ska jag berätta för er om Sjöbergs symaskinsbord med elhiss. Ni ska få lite tips och tricks om hur man tar hand om det på bästa sätt. Jag ska också visa lite funktioner som är bra för er att känna till. Sjöbergs symaskinsbord är framtaget för funktionell sömnad och förvaring av symaskin. Arbetsytan är stor när locket ligger på, så det kan användas i andra typer av arbeten. Knapparna här kan höja och sänka symaskinen ljudlöst, vilket skapar en flexibel och ergonomisk arbetsmiljö. Bordet har en laminerad skiva som finns i 2 utföranden, mörk eller ljusgrå. Den finns också som här i Sigvard Bernadottes klassiska mönster virvar från 1958. Vill man ha ett arbetsbord utan hissfunktion så kan det levereras med hel skiva och utan hiss. Det är förbarat på utsidan av benen för listerna som håller luckan. Men det går även bra att montera på insidan av benen om man vill. Innan användning av symaskinsbordet är det viktigt att sladdarna är monterade på rätt sätt så de inte sträcks eller kläms och går sönder vid höjning och sänkning. Övriga sladdar måste också sitta på ett bra sätt. Vi har gjort så här. När slöjdlektionen är slut eller om du vill ha en större arbetsyta så sänker du symaskinen. Dra ut sladden. Sätt på kåpan för att skydda din symaskin. För er som har en större symaskin, kontrollera att kåpan får plats innan ni lägger på luckan. Nu har du stor och slät arbetsyta att arbeta på. Ett bra enkelt tips är att sätta dit lister på det här viset för att hålla symaskinen på plats. Ett annat alternativ är att använda halvskyddstejp. Symaskinsbordets ställon har ett inbyggt klämskydd. Så om någonting hamnar i kläm eller känner av för mycket motstånd så stannar det per automatik. Som ni ser där. Om pedalplattan, bordsytan eller luckan av någon anledning skulle bli så sliten att ni byter ut den så går det att byta ut var del för sig. Tänk också på att det är viktigt att dra åt bultarna med jämna mellanrum för att behålla bordets stabilitet.